hörni, välkommen till en ny vecka. Jag insåg att det är måndag, vilket betyder att jag går in i en ny gravidvecka. Alltså hur convenient är det att man går in med en ny vecka på måndagar? Det är så enkelt. Och så fick jag en notis från en av mina gravidappar som var så här: nu har din bebis fått ögonfransar och ögonbryn. Jag bara, oh my god, just det, är en ny vecka. Det brukar ju vara liksom det första jag gör när jag går mina morgonpromenader, är att kolla liksom appen på måndagar. Men jag liksom hade helt glömt bort det. Så att nu ska jag läsa upp lite för Jonas här. Och jag tänker att ni bara, det är inte så intressant. Men för de som tycker det är kul att veta hur det går för min bebis, så tänker jag att vi kör. Den har fått ögonbryn och ögonfransar. Det är ju helt sinnessjukt. Det vertikala spåret på överläppens mitt har bildats. De små benen har blivit längre och armarna och proportionerna ser mer rätt ut. Nu har jag inte läsa. Fet underhudsvävnad hjälper till att hålla bebisen varm i livmodern. Fettet bildar ett skyddande lager och bidrar också till ämnesomsättningen. Vid den här tiden är bebisen allt mer medveten och lyhörd för ljud i livmodern. Graviditeten ökar din syreförbrukning med 20-30%, vilket förutsätter att andningen fungerar mer effektivt än vanligt. Den växande livmodern pressar din mage uppåt. Det kan påverka muskulaturen i matstrupen och orsaka halsbränna. Det lät inte så trevligt. Nu får du börja ta hand om mig, baby. Men så mysigt, den är ändå 2 centimeter längre än den var sist. Den är lika som ett päron. Men mysigt. Då ska vi laga någonting med päron den här veckan då. Jag är inte så stort fan av päron. God morgon, det är en ny dag. Det är tisdag idag. Oj, där har vi er. Och nu tänkte jag, alltså jag ska iväg på en träning nu. Ni bara, varför sminkar du er? Men det är för att jag ska hinna efteråt med liksom resten av dagen. Så att jag tänker att jag försöker maximera lite. Det är dock ett sånt heated class. Så att jag får se hur svettig jag kommer bli. Vi hoppas att det funkar bra ändå. Ska se vart vi kan ställa er. Jag ville bara säga att jag är på väldigt bra humör. Jag blev det typ nu. För att eller det är egentligen ingen anledning. Jag bara insåg att det är Chinese New Year's today. Så att allihopa som har haft ett kämpigt år 2025, det känns som att det har varit vi alla. Ni vet ju att jag liksom haft mitt fertilitetskämpande under hela 2025. Och det känns som att det är så många som har gått igenom liknande saker, men också bara jobbiga, tuffa saker. Att det har varit ett jobbigt kämpande år. Och det var ju ormens år, där vi ska liksom ömsa skinn. Och nu är det eldhästens år tydligen. Så att nu jävlar, 2026 hörni, börjar tydligen idag. Jag har också en fråga till er. Jag hade en fråga till er. Är det någon som kan den referensen? Eller är det jag som är gammal? Jag får klippa in den här. Hej Felix, du hade en fråga till mig. Ja. Det är liksom lilla Sportspegeln. En kille som är med och gästar där. Och så är jag så nervös. Så att han bara, jag hade en fråga till er. Hörrni, jag äter en sinnessjukt god frulle. Chokladbollsmjöt, men nyttig. Eller det är liksom chokladbolls overnight oats. Så att jag har liksom bara höftat ihop. Men jag gjorde en TikTok med det. Så gå in och kika på den. Men very proud of myself. Frågan var i alla fall om jag har ju fått, alltså ni är några som skriver och vill att jag ska vara med i Gravid vecka för vecka. Ni vet den YouTube-kanalen där man får följa olika personer i deras graviditet liksom. Och jag har ju följt den här kanalen så länge. Jag tycker att det är så mysigt. Även fast jag liksom inte ens har varit så här. Alltså jag har ju följt den även innan jag ville börja försöka själv. För jag tycker att det är mysigt att titta på. Och då undrar jag, hade ni velat att jag var med? Även fast jag liksom redan uppdaterar här på min egna kanal. För i sådana fall hade det blivit 2 loggar per vecka. Blir det liksom too much of me? Eller hade ni tyckt att det var kul? Då kan jag ju också köra lite mer liksom gravidfokus på gravidvecka för vecka. Och lite mer liksom mix på min egna kanal. Let me know. Kolla just nu gravidvecka för vecka med Natalie Loveless. Ni vet från Love is Blind. Så mysigt.
fan vad trevligt. Men Hanna, nu har du lärt dig, man kan inte säga till Molly att köra hårt. Alltså Molly här, man kan inte... Ja. Alltså Molly som har burner, hon är den sjukaste. Det här passet var så jobbigt. Jag är helt skakig i armarna. Okej, vi är hemma från passet. Jag har suttit och jobbat. Och nu ska vi packa lite till staycation i den här veckan också. Så trevligt. Jag lever mitt drömliv. Alltså det ska bli så mysigt. Och det är jag och Jonas som ska bo på hotell. Det mysigaste är att vi ska bo på Hotell Frans, som Jonas bokade till vår bröllopsdag. Men då var jag ju iväg för en plåtning jag hade blev då. Så att han började boka av det och så körde vi ju då att han kom ner till New York. Så att vi var i New York då. Men vi skulle egentligen bott på Hotell Frans. Och det är så gulligt för att då har liksom Jonas researchat och hittat det här och varit så här: det här hotellet har jag, du bor ju på så himla mycket hotell, men det här har jag sett att du inte har bott på. Och det är lite så här fint boutique-hotell som du gillar. Så att jag vill att vi ska bo här. Alltså han är så jävla söt. Let's pack. Den här. Alltså homey, gut-friendly soda. 0 koffein. Väldigt trevlig. Jag gör ju alltid när jag packar en liten packlista. Eller jag har liksom sparade packlistor. Så att jag har då en staycation packlista. Jag är sån type A, antar jag att man säger. Laddare, trosor. Jag tänker att jag åker i det jag ska ha på mig ikväll. Pyjamas. Och då checkar man av här. Trosor, mobilladdare, pyjamas, necessär, stativ om man vill fota något. Jag behöver fota ett samarbete imorgon bitti. Så jag tänker att man passar på när man ändå är på en förmodligen fin location. Okej, jag tänker att det blir den här looken som kvällslook. Alltså jag är ju typ mjukisklädd. Men man ser ändå lite put together ut. Nu har jag träningskläder under. Jag ska ju givetvis ta det till ikväll. Men det är bara en kofta och sidenbyxor. Och så kör jag ballerina till. Det blir väl bra. Liksom inget... Alltså vi ska ju bara käka middag där på hotellet. Jag tror inte att det är super fancy. Jag gick in och kollade deras meny och de har typ så här... Ja men lite mellanrätter. Alltså så här klassisk... ja. Och Jonas kommer ju ha på sig det han hade på jobbet. Så att det här får bli toppen, hörni. Och nu kommer man bli andfådd. 3 trappor utan is, baby. Det är bra. Träning för rumpan. Here is our room. Kolla vad gulligt. Det är Sunday Body som har bjudit in oss till den här staycationen. Man var lite andfådd. Åh herregud. Oh my god, skämtar ni att vi har en kakelugn? Oh my god. Åh jävlar. Det är en till kakelugn. Okej. Men gud. Vad mysigt. Herregud vad lyxigt. Det var chokladmandlar i den där. Oj vilka fina förpackningar. Alltså de här har jag ju testat. Och de här älskar Jonas också, som är mousse. Och luktar skitgott. Sen har vi body mist. Det luktar så gott här inne kan jag tala om också. Och sen har vi body whip. Herregud vilka trevliga förpackningar. Så kul. Alltså vad är det här för något? Badrum. Det här var inte tråkigt hörni. Wow. Och vi är så kittade. Herregud. Skål på det för fan. Nu njuter du av Peppe. Fan vad vi har det bra. Nu har mannen anslutit. Hej min älskling. Nu har vi satt oss i deras restaurang. Ska käka lite middag.
Alltså den här menyn såg helt brutal ut. Jag är så taggad. Det ska bli så gottigt. Jonas var så gullig för att när han kom och skulle checka in så hade du typ han hade missuppfattat receptionisten på när hon sa check in. Men det gick i både svenska och engelska. Så hade Jonas börjat prata engelska. Ja. Så stelt så var hon svensk. Det är bara så roligt när två svenskar pratar engelska med varandra. Gullig. Jag körde med Kallis Löjrom och Jonas körde Skagen. Lite avundsjuk på hans för att hans var krämigare. Jag hoppades på att jag skulle få någon slags metan eller någonting. Vilket tar 50-50. Ja, Alltså, men ni vet ju, jag gillar ju creamy. Det här kändes liksom lite torrt. Det här brödet var jättesurt. Ja, jävlar. Bra. Nästa rätt har vi en kimchi, alltså pankofriterad blomkål med kimchi mayo. Ser jävligt gott ut. Nästa rätt, Jonas har en liten hummer på toast. Alltså fy fan vad gott. Och jag har en hälleflundra med champagnesås. Alltså what the fuck vad gott. Alltså världens mysigaste staycation. De här sängarna var otroliga. Vi insåg det att det här är ju samma kedja som Hotell Rut. Och det är ju ett favorithotell här i Stockholm. Eller ett av mina favoriter. Det är så jävla gulligt. Jag tror att jag föredrar Rut över det här. Men det här var också så fint, så mysigt. Det är bara att jag gillar typ inredningen på Rut ännu mer. För att de har ju lite mer så här rosa och blommigt och så här cutesy. Men skitmysigt. Och hotellfrullen var otrolig. Fy fan vad gott, jag är helt proppet nu. Jonas var så gullig nu på frullen för att han bara... Jag glömmer typ bort att du är gravid. Och jag tog det som en komplimang. För då känns det som att jag inte är, du vet, så här hormonell och jobbig som man tänker att gravida ska vara. Jag bara, då är det ju bra. Då är jag ju helt normal. För vi har ju sagt att jag liksom har ju typ inga riktiga symptom. Men man vet ju inte om man själv blir... Eller nej, jag har ju känt mig normal. Jag tänker att jag ändå hade vetat om jag skulle vara a raging bitch liksom. På grund av hormonerna. Och det är faktiskt okej. Man får ju dispens på allt om man är gravid. Men det känns ju skönt att jag inte behövt använda gravidkortet än. Jag vill absolut att ta med en liten chokladkaka från frullen. För att jag orkade inte äta upp den. Så den åker med. Har vi haft det mysigt min ängel? Ja! Okej. Jag älskar dig. Ja, jag älskar dig. Ska vi dra bra. Jag är din babymamma. Hej hörni, det är lördag. Och det har ju gått ett par dagar sedan sist. Jag filmade väl typ staycationen senast. Och jag sitter och fyller i en liten bok. Jag tänkte att jag måste tipsa er om det här. Om ni är gravida eller om ni har någon vän som är gravid eller typ en baby shower present. Ja, det är en så mysig bok som heter The Beginning of Our Life. För det första, så fin att ha som coffee table bok. Det kommer från märket Birthlines. Det är jag tror att det är något tyskt märke. Men ni ska få se, det här är så mysig grej. Jag är också väldigt nostalgisk som ni vet. Så här ser boken ut utanpå. Och sen är det liksom Beginning of your life. Så att här i så har jag liksom fyllt i. Alltså förstår ni vad mysigt? Så här har jag liksom mina teststrippor eller vad det heter. Vi har lite bilder, vi har massa texter. Vi har lite ultraljud så härifrån Nipten. Det var enda gången jag fick liksom så här mycket bilder. Annars har jag på kubben började jag skriva ut en egen bild. För att man fick inte utskrivet där. Och sen har vi lite så här weekly updates. Så att då är det
varannan vecka har jag fått fylla i här. Så jävla mysigt. Vecka 8, vecka 10, vecka 12. Och sen en, sammanfattning av första trimestern. Och sen börjar andra trimestern här, vecka 14. Och nu håller jag på att fylla i vecka 16. Jag vet att jag är vecka 17 och går in i vecka 18 i övermorgon på måndag ju. Men jag har givetvis glömt att fylla i. Så jag tänker att jag fyller i det nu. Så att nu har jag skrivit här. Alltså jag känner mig så bortskämd som mår så bra. När det är så många som mår så jäkla dåligt under sin graviditet. Dock, nu är ju den perioden där folk ändå oftast mår som bäst. Om de inte mår piss hela tiden, som vissa gör. Alltså fy fan vilka kämpar. Så jag skriver livet rullar på. Jag har mått precis som vanligt, vilket jag älskar. Jag njuter så mycket av att vara gravid. Jag har börjat jogga, för det började jag göra. Alltså fy fan, jag är riktig pick me. Alltså riktig pick me / hurtu. Eller så här. Gud vad skönt, jag har fått så mycket energi av att vara gravid. Man bara fuck you. Ja, vi ska fylla i den här. Sen tycker jag att vi ska preppa lite inför familjebrunch imorgon. Så att se. Okej, inför den här brunchen så behöver vi preppa lite saker. För att det kommer vara så mycket att fixa imorgon. Så att jag tänker att vi behöver duka. Jag ska göra en tårta. Jag pyntar den imorgon men gör själva tårtbasen idag. Och sen tänker jag typ... Alltså jag fattar att det går snabbt att göra våffelsmet. Men alltså allt som kan rädda lite tid imorgon. För att vi ska liksom göra äggröra. Vi ska, alltså det lät som att det var så lite. Vi ska liksom göra en hel äggröra. Nej men det kommer vara sjukt mycket. Sluta. Usch vad obehagligt. We got a lot to do tomorrow. Så låt oss preppa lite. Let's go. Det stinker. Jag vet. Vi har en brie / camembert i kylen. Och hur gör folk som har såna här ostar som luktar i kylen? För att det stinker. Ja, jag tror inte att brie luktade mycket. Nej, det luktar... Ja, det luktar så äckligt. Ägg, alltså. Vi äter inte så mycket såna liksom ostar. Jag kan äta det ibland, men Jonas är inte så stor fan av det. Så att när vi gör liksom snacksbrickor och sånt, ni har ju sett det på TikTok förmodligen. Vanliga liksom svenskar höll jag på att säga, men så här, det känns som att generellt folk här gör så här roliga skärkbrickor med så här skärk och lyxig med vin. Ja. Vi är så här nej. Jag gillar inte skärk. Vi är inte så vuxna av oss. Vi vill hellre ha, alltså förlåt men det är mycket godare med så här chips och dip, göra egen pizza, alltså såna. Men nu, låt oss duka. Jag kom på att vi kommer vara typ 12 pers. Så jag undrar om det inte är bättre, vänta jag ska fråga Jonas. Om det är bättre att vi kör lite så här, vissa får sitta här, vissa får sitta där type of situation. Jag ska kolla med Jonas. Vi börjar med tårtan och det andra för att jag är lite velig med hur vi ska göra med dukning. Jag tror att det är, i och med att vi är så många, så tror jag att det är bättre att vi kör, man får plocka själv och sen får man sätta sig där eller där. Så att jag tror typ att jag lägger fram tallrikar och bestick och allt sånt där. Jag tänker att vi kör en liten snabbspolning på er medan jag bakar, så spelar in en liten TikTok samtidigt. Let's go! Batteriet dog så att ni fick inte vara med när jag bakade. Men kakan är i ugnen och den blev svingod. Vet du vad jag gör för något, baby? Alltså vad för tårta? För tårta är inte så gott. Nej. Så jag gör en citron- och valmokaka. Hur gott? Och nu tänkte jag preppa då lite våffelsmet.
typ ut att vara klar. Så den ser inte mycket ut för världen, men vi hoppas att den blir god och att jag ens kan skära den och göra till en till en tårta med liksom glaze på och grejer. Smör, Philadelphia och florsocker, och jag går ju liksom, jag måttar inte utan vi kör bara. Nu är det ju ändå mycket frosting som ska göras. Jag tror inte jag sa det till er, men vet ni vad för kaka jag bakar? Alltså jag är så pirrig och jag började liksom gråta nu när jag pratade med Jonas om en grej i framtiden, alltså ett scenario med ens barn liksom. För att jag har bakat en gender reveal cake. Vi har fått reda på könet igår och ni kommer givetvis få reda på allting, men jag vill ju såklart berätta för liksom familj och vänner och sånt först. Så att imorgon så kommer familjen på en brunch och då tänker jag att jag håller på att göra en gender reveal cake. Så att familjen ska få liksom öppna tårtan och se vad för kön det är. Och sen tänker jag att jag ska berätta för vännerna också, jag vet inte riktigt hur, men vi börjar med en brunch för familjen imorgon. Så att den här tårtan är en gender reveal cake. Alltså hur sjukt, och jag och Jonas tog reda på det igår genom att vi öppnade ett paket med en nalle som hade en speciell färg som Lojsan hade fixat, och det var det sjukaste. Alltså gud vad hon hade gått out of her way för att fixa med det här paketet. Hon hade liksom byggt ett paket med dörrar, alltså det är helt sinnessjukt. Okej, nu tänker jag att vi ska ta ut lite av den här smeten, för jag tänker att lite av det här ska ju vara ovanpå. Och sen måste vi ha lite inuti som jag också då blandar med grädde för att liksom fylla ut lite. Som är då färgen på könet. Så att nu har vi i lite food coloring. Ni får inte se vilken färg. Jag är klarbakad. Vi har gjort lite stationer. Allt för att göra det lite enklare imorgon. Ska duka undan det här också. Men ja, lite så här. Där ska vi lägga i chips. Här ska vi göra burrata-dippen. Lite skärkbräda. Vi får ju absolut inte plats att sitta runt bordet allihopa. Så att jag tänker att man får plocka. Jag dukar upp hela brunchen så får man plocka. Så får man sätta sig både i vardagsrummet och i köket som jag sa. Så det blir skitbra, jag är så taggad. Jag får se hur mycket jag filmar imorgon, för att jag tror att det kommer bli lite liksom, mycket att stå i. Men jag tänker att ni i alla fall kan få se slutresultatet. Jag måste ju få med något klipp på själva brunchen, för jag är så taggad på uppdukningen och allt sånt där. Hörrni, jag går också runt och är så här obekväm för att jag har fått svamp. Så jävla äckligt och så too much information. Men det verkar typ ganska vanligt när man är, eller det säger min barnmorska i alla fall. Hon kanske säger det för att vara snäll. Men att man typ kan få det lättare när man är gravid. För att jag har aldrig haft, jag tror att jag har haft det en gång i hela mitt liv. Under hela mitt 32-åriga liv. Och nu har jag fått det typ 2 gånger, 1,5 i alla fall. It's not fun. Första gången fick jag ju för att jag tror att det var för att jag hade de här progesterontabletten eller vad man ska säga, som man stoppar in vagitorer i Fiffi. Då tänker jag att det liksom måste ha blivit att den inte gillade att ha saker där varje kväll liksom. Så då liksom slutade jag använda dem och på typ en natt så blev det bra. Och sen nu i veckan var det likadant. Då körde jag sån här Vagitorie laktalbalans. Alltså som jag inte heller har använt på så många år, men jag kände bara att jag liksom behövde fräscha upp pH-värdet lite. Så då tog jag en sån och sov med det 2 nätter. Vaknar upp sen då och det kliar sönder och är liksom, ni som har haft svamp vet ju hur det är. Så att nu har jag liksom köpt sån svampbehandling. För att först så säger de ju då på apoteket att man inte får använda. Man bara förlåt, men ska man få svamp oftare för att man är gravid och sen får man inte ens behandla skiten? Usch vad jobbigt. Nej, då pratade jag med min barnmorska och hon sa att det var super okej. Så att då köpte jag en sån och körde den i natt. Men jag känner inte att det har blivit så mycket bättre. Jag hoppas att det blir bättre. Egentligen att jag skiter i att stoppa upp saker. Att det funkade ju sist att jag bara låter det få luftas. Det verkar inte som att Fiffi gillar när det liksom ska vara saker i där hela natten. Så att ja, pray for me and my svamp. Alltså det är så äckligt. Måste det heta svamp? Kan det inte heta något kliniskt? Kan det inte heta typ så här klitorie? Alltså förstår ni vad jag menar? Så här, måste det heta svamp? Det är så jävla äckligt. Bara, I have mushrooms in my
på Nanny. så äckligt. Hörni, vi ses. Jag ska iväg och jogga lite nu. Hurtbullen. Vi ses på brunchen imorgon. Nu jävlar blir det myskväll. Vi har som sagt fixat med lite inför imorgon. De här åker fram. Jag tror att jag vill ha en Fanta Limon Zero. Okej, en liten haul på vad vi beställde. För att vi har beställt burgare från Rocking Grill. Jag älskar ju brödernas. Men Jonas är inte lika stort fan av bröderna. Så att nu liksom försöker vi testa lite annat när vi väl beställer burgare. Det är bara att det är så trevliga vegoburgare på brödernas. Cheese fries. Som ser väldigt trevliga ut. Och sen har vi... Alltså jag kan ju äta rött kött. Det är bara att jag föredrar, i och med att jag har varit veggo också, så föredrar jag att äta kyckling eller veggo. Eller fisk. Så idag blev det halloumi-burgare. Jag tog en som hade massa jalapeno och chili mayo och massa sånt. Så vi ser. God burgare men lite torr. Inte som brödernas, men den var väldigt god. Vi får se vad Jonas tycker om sin. Det här är bättre. Ostburgare, ostfries och ostdipp. Alltså den blev väl ändå så bra för att vara en riktig amatör som har bakat.